Hej, Johan på Inet igen och med en ny Nvidia-video. Vi tänkte ta en liten snabb titt på highlights eller höjdpunkter in i Shadowplay. Det här är en funktion som fångar helt automatiskt, till exempel när du får en kill i något roligt spel eller någonting. Men vi tänkte fokusera på ett spel som kan vara extra kul att få sina kills, för det inte alltid blir så många. Och det är PUBG. Daniel har offrat sig och kommer sitta och spela lite på arbetstid. Som ni ser på videolängden så är det inte särskilt lång video, och det beror på att Daniel inte är särskilt duktig, så vi får inte så många highlights, men vi får ju försöka göra det bästa av situationen. Så nu kommer ni få se Daniel spela lite PUBG och se vilka highlights, om några, som Nvidia plockar ut åt oss. Men innan vi gör det så ska jag bara snabbt visa hur ni kommer igång med highlight-funktionen. Det första du behöver göra för att komma igång med highlights är att gå in på GeForce Experience, inställningar här på överlagring i spelet. Då ska du gå ner till höjdpunkter här och sätta på den. Nu har vi ju på den här och då står det att vi fångar. Och det är alltså att vi låter vissa spel automatiskt ha skärmdumpar och videoinspelningar med Shadowplay. Så kan vi även ställa in vart de här höjdpunkterna ska landa och hur mycket plats de tar. Så vi tar 100 GB, det blir jättebra. Det enda du behöver göra när du startat ett spel som har stöd för detta, det är att aktivera det. Så det här är ju redan på. Så går vi bara in här på PUBG, så är det Settings. Så går man in här på Graphics så ser vi att vi har Video Capture. Så går vi från Disabled till att sätta på Nvidia Highlights. När den här är på så kommer den då automatiskt att köra alla highlights om vi har det inställt. Så om vi går in så kan vi bara dubbelkolla det. Allt sätta, så går vi in på här på inställningarna, kolla på höjdpunkterna, så ser vi att den är på. Glömde visst sätta på den. Så ser vi här vilka vi vill ha på, så får man upp automatiskt då, beroende på vad det är för spel. Så varenda death cam, varenda death, knockout, knockout, single kill, double kill, end of match, replay. Får vi allting automatiskt, så kan vi bara ställa in vad det är man vill att den ska spara. Med det gjort, det är klart, så är det bara att låta Daniel visa vad han går för. Så ska ni direkt efter att han har spelat klart se resultatet av hans highlights. Så här ser det ut då när man sitter och spelar. Du märker egentligen inte av att det aktiveras förrän någonting faktiskt händer. Och vi har ju valt att den ska spela in allting. Och skjuter du någon till exempel så väntar den lite för att se om det är någonting mer som händer. Och så får du upp en liten notis i hörnet. Och då är ju inte bara när man dödar någon annan som kommer upp. När matchen är slut så får man en sammanfattning av alla highlights under spelet. Och här då kan man ju välja att antingen spara ner dem permanent direkt eller dela med sig med sina vänner och bekanta. En highlight eller en höjdpunkt blir ungefär 30-70 sekunder lång. Det beror lite på hur många highlights det faktiskt blir. Här har vi klippt ihop några av höjdpunkterna från när jag spelade. Så det är bara njuta av mina mästerliga skills och se när jag blir skjuten i huvudet. Ja, något proffs blir det nog inte av honom, men några schyssta highlights lyckades han ju ändå skrapa ihop. Och det kan ju du också göra, oavsett hur duktig du är så finns det alltid något snyggt man kan spara. Och svårare än så är det inte, det är bara att låta den tugga på i bakgrunden så sparar den alla de coolaste ögonblicken. Så det är bara att sålla bland dina bästa ögonblick så har du något fint att visa upp för familjen eller på nästa dejt om du verkligen, verkligen vill imponera på någon.
Där var Johan på inet med GeForce Experience och Shadowplay Highlights, eller höjdpunkter om du föredrar svenska. Glöm inte att spana in våra andra videos med Nvidia där vi går igenom GeForce som helhet och Ansel-funktionen som gör att man kan ta riktigt coola bilder. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej!